Hej hörni, välkomna till en ny vecka av Norins Ost videoblogg. Hoppas ni har haft en bra vecka hörni. Jag tänkte faktiskt till den här veckans video att vi ska göra något riktigt smarrigt. Det vi ska göra är en ostfondy. Och det är ju så otroligt gott och passar ju perfekt här nu. Kanske ni som har sportlåsveckor och vill lyxa till det lite. Eller ja, varför inte kanske till Melodifestivalen där hemma nu på lördag. Det kan ju funka. Den här i alla fall ska vi göra med lite olika typ av ost. Och jag tänkte bara säga det innan jag börjar med den här videon och visa hur man gör det här. Att en sån här fondygryta kan man hyra hos någon av Norins ostbutiker här i Linköping eller Norrköping. Så det är ju bra för dig att veta att om jag har ingen sån här fondygryta, ja men då kan du få låna en faktiskt. Så det är inga problem. Så här gör man en fondy hörni. Let's go! Denna ostfondy är för 4 portioner. Vi börjar med 200 gram Comté Elegance som har varit lagrad i 6-9 månader. Riv osten grovt och häll ner i en kastrull. Den andra osten är 200 gram Comté Antoine som har varit lagrad i 10-15 månader. Gör samma där, ner i kastrullen. Till sist ska du ha 200 gram av osten Comté Norins Reserve som har varit lagrad i 12-20 månader. Riv även denna och häll ner i kastrullen. Häll i 3 dl torrt vitt vin. Vinet här är Rio Claro och har nummer 6851 på Systembolaget. Värm upp tills osten smält. Tillsätt ett kryddmått nyriven muskot. Och sedan en matsked potatismjöl, utspätt med lite vin. Brör om en stund och sedan är det klart. Så där hör ni, och det här var ju inte så svårt, eller hur? Så att det här blir ju riktigt gott och det är ju en riktig hit där nu till sällskapet som man vill bjuda det här med. Och jag tycker det är så trevligt med fondy faktiskt. För man är där och samlas runt den här grytan och så doppar man lite allt möjligt där och smakar och pratar. Så att det är riktigt trevligt. Och ja, vad kan man då doppa i den här? Jag rekommenderar ju baguette, det är ju supergott. Och sen kan man ha lite inlagd gurka, det funkar jättebra med färsk potatis. Men något som jag och min fru tyckte var riktigt gott, det var faktiskt syltlök. Så det kan jag verkligen tipsa, det var väldigt fint att doppa i. Och i den här fondyn så är det ju då 3 olika ostar som jag visade i videon. Och de har ju då lagrats olika tider. Och då kanske ni vill smaka av de här lite, för man vill kanske ha lite mer av den yngre osten till exempel. Och då kan man ju ta lite mer av den och lite mindre av någon annan. Så det här rekommenderar jag när ni är hos Norins Ost att ni frågar och får smaka och ja, hitta den här lite grann kombinationen som kanske passar dig riktigt bra. Men hörni, jag har tagit en liten bit här. Det är ju så svårt att sluta äta det här. Så jag ska smaka av lite. Det här är ju så gott alltså. Och man lär sig ju lite av det här också. Och till nästa gång kanske jag vill ta lite mer av den yngre osten eller gans. Och mindre av någon annan och sådär. Men jag gillar den här kombinationen. Den var faktiskt riktigt god. Men hörni, jag vill bara säga tack så mycket för att ni kollar på de här videorna, att ni gillar och kommenterar. Och tack så mycket till den personen som kommenterade faktiskt för någon vecka sedan och gav tips om att vi borde göra ett recept på fondy. Glöm inte att skriva i kommentarsfältet vad du skulle vilja se för innehåll, för vi vill göra den här vloggen så bra som möjligt för dig som tittare. Ja, så får ni ha en riktigt bra fortsättning, så ses vi i nästa video. Hej då!